vajften. Det är egentligen ett redskap för matlagning. Det är en del som tror att det är till för att vifta igång elden för att den ska ta sig bättre. Men det är ingen bra idé, för då får man bara en massa rök i ansiktet. Egentligen så var den här vanlig i hela Norden, ja hela världen, innan järnspisarna kom. Då lagrades ju all mat över öppen härd. Och det är just det här, att öka värmen på glöden när man ska halstra fisk eller kött, som är själva grejen med vajften. I andra kulturer har den ibland tillverkats av palmblad och rotting i en slags flätade konstruktioner. Den här gotländska vajften, den är gjord i furu. Rakväxt furu. Utklyvet i ett enda stycke. Runt Östersjöområdet så har den här kallats för sillvifta på en del ställen. Upplandskusten exempelvis. Så att det är ingalunda bara en gotländsk sed. Men här har den liksom blivit kvar på vindarna. Kanske därför att groköken levde kvar längre här på Gotland än på andra ställen. Precis som i det här brygghuset, i Lankska huset. Vajften består av ungefär en 15-18 olika fjädrar som man klyver ut. De ska vara cirka 2 mm tjocka hela vägen. Man måste försöka hitta ett ämne som har raka fibrer, som är lättklyvet, det vill säga det får inte växa i spiral. Det lättaste är att ta ett 1-tumsbräde som man tar och provklyver lite först för att se att det blir fina silkesglänsande snitt. Man kan mycket väl göra så att man tar och formar till en profil av vajften från sidan, som ni ser här. Och det är ganska enkelt att såga till. Man kan hugga, tälja också. Och sen är det bara jobbet kvar med spettkniven. Att kliva ut en vajft kräver ett riktigt blött ämne. En halv vecka ska det minst ligga i vatten. Det är en fördel att kunna klämma ihop ämnet där skaftet börjar så att man inte spräcker för långt. Ju längre bitarna ligger i blöt, ju mer lättklyvet blir det. Jag försöker trycka späntkniven neråt med ett löst grepp, men med en bestämd rörelse så att kniven verkligen styrs av fibrerna. De här fjädrarna, de ska väl vara ungefär 2 mm tjocka. Och om ämnet har liggande årstringar, vilket är bäst, ja då blir det lättare att klyva. För då klyver man faktiskt på tvären av årstringarna. Jag är egentligen ingen expert på att tillverka vajftar. Det var klockaren och snickaren Nisse Pettersson från Lye som visade mig hur det gick till. Tillsammans med slöjdarna Birger Olsson och Sigge Lindberg levererades tusentals vajftar till Gotlands hemslöjd under 60- och 70-talet. Ja, när man står så här och jobbar upptäcker du lätt i att kliva ut fjädrarna. Då kommer ju tankarna kring vad man mer skulle kunna använda den här tekniken till. Kan det bli korgar, skåp, stolar eller rent av skulptur? Den sista är alltid lite svår att få till. Ajsan, där gick den av. Men nu vet jag i alla fall att vajftens form följer fibrerna. När jag viker ut vajftens fjädrar så känner jag efteråt vilket håll det är lättast att vrida ut dem.
Med hjälp av 2 halvcirklar av trä och några tvingar viker jag sedan ut fjäder efter fjäder och drar dem åt sidan i position, samtidigt som jag spänner åt med tvingarna. Det är viktigt att vika ut så långt att man kommer emellan med tråden för vidjan, som ska hamna ungefär 4 cm nedanför toppen. Vanligtvis binder man fast vidjan direkt, men man kan också låta den sitta i spänn över natten på det här viset. Nisse var tydlig med att det var vidjan som var det knepigaste momentet på vajften. Vidjan, som helst gjordes av lillfingertjocksälg från vägkanterna, skulle vara några år gamla och ha en gråaktig bark. Något som visade att vidjan börjat få en fastare ved, till skillnad från de grönaktiga ettårsskotten som lätt viker sig när man böjer dem. Barken skrapar man alltid bort med den vassa kanten på knivryggen. Den som skrapar med äggen får ingen skärpa kvar. Vidjan blir lite smidigare om man förböjer den ordentligt. Man får vara lite försiktig så att man inte knäcker fibrerna. All klyvning bygger egentligen på samma princip. Lika mycket material på bägge sidor så klyvs ämnet i mitten. Om jag inte gör det, då spricker delarna lätt ut åt sidan. Det är för att undvika detta som vajtämnet fått ligga i blöt så länge innan man spräcker ut fjädrarna. När jag klyvt upp så mycket att jag fått tag om ändarna, då bänder jag på den delen som för tillfället verkar tjockast. På så sätt kan jag styra sprickan. Vidjan ska vara minst dubbelt så lång som vajftens bredd. Då blir den mycket lättare att böja på plats. Jag lämnar en dryg decimeter oklyven i ena ändan. Det är viktigt att jämna till de klyvna ytorna så att de ligger väl an mot vajften och att vidjan böjer sig jämnt. Man kan fixera vajftens fjädrar på många sätt. Binda med rot, ståltråd eller bara snöre. Om man ska binda fast en vidja är en stark lintråd väldigt användbar. Det är inte fel att lägga den dubbel, för man kommer att dra åt ganska hårt. Att ha en nål i ena änden underlättar när man trär tråden mellan fjädrarna. Se till att tråden är 4 gånger vajftens bredd. Det är en bra måttstock. Man får börja med att slå några halvslag kring den kluvna ändan och trycka den yttersta fjädern tätt intill. Sedan litsar man fast vidjan på samma sätt som seglet fästs vid masten på en allmogebåt.
Det gäller att hålla vidjan i rätt position när man drar åt tråden. Det underlättar mycket om man spänner fast vajften i en bänk och styr vidjan med året. Det är nu som man förstår vitsen med att ha en lång vidja. När man syr kallas det för langettstygn. Att binda fast vidjan kräver lite nypor. Det gäller att hålla tråden spänd hela tiden. Och nu till slut knyter jag ihop vidjan med några halvslag och knutar. Men oj då, nu blev visst tråden lite för kort. Ja, man ska nog kanske ta lite mer än 4 gånger bredden i alla fall. Att tillverka en vajft kräver inte många verktyg. Egentligen klarar man sig bra med såg, yxa, täljkniv och en späntkniv. När vajften är färdigbunden får man putsa lite med kniven. Mjuka upp ändarna på vidjan och forma skaftet. Några knivskär på sådana ställen gör mycket för att det ska se trevligare ut. Skaftet gör jag som Nisse från Lye gjorde det. Men det kan ju förstås se ut på många sätt. Det är också ganska vanligt med helt raka skaft. Jag försöker i alla delar en knivskuren yta. Här får man använda sig av alla möjliga grepp med kniven. Tälja från sig, mot sig, tälja med nypan och hävstångsgreppet med tummen mot knivryggen. Ja, det är de vanligaste täljgreppen. Den här vajften, den blir väl kanske inte precis som om Nisse Pettersson skulle ha gjort den. Men det blir ju i alla fall en vajft. Och blir man nöjd med sitt arbete, då kan man skära in sin initial någonstans. Så ja,
Nu är det bara att vifta och förbereda för strömmingen.